This lagoon, clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Yes! Är den här vi har? Kom igen, Claude, satsa! Från skräck, punkten. Hej, Lilsyran. Vad har du för problem nu? Fästingar? Som om du inte visste. Varför ska du gå på dansen med Dracula? För att Ken är en sån... Ken? Okej, Claude. Sitt plats. Nu ska vi ha en liten lektion. Jag har mina vänner här borta och min familj långt här borta. Det är så jag vill ha det. Så håll dig på din plats. Fattar du? Hon är en av mina bästa vänner. Så om du gör någonting, vad som helst, exempelvis såra hennes känslor, så kommer jag att vara på dig som en hel getingsvärm. Okej, gnissla inte tänder, syran. Visst, hon är en cool vålnad, men jag har ju känt Dracula sen hon var valp. Vi ska bara gå dit som vänner, jag lovar. Glumbidge skräckläger, vi hör av oss. Stor dag idag, visst Cleo? Stor dag? Vadå, har du hört något? Inget. Jag är bara så laddad för vår nya dansuppvisning. Åh, ja, just det, uppvisning, jippie. Jag vet att vi inte varit i form på sistone, men ikväll kommer vi att äga. Vänta bara, ska du inte ta på dig din uniform? Självklart, jag skulle precis det. Så ska det låta, så ska det vara! Varför snackar när du ska ropa hurra? Men varför har du inte på dig din fearleading-uniform? Jag sa, var har du din fearleading-uniform? Samlingsfesten är ikväll, är du inte helt jätteladdad? Jo, det är klart, ikväll är en stor kväll. Det kan du sätta dina klor på. Och vi måste vara i absolut toppform för Cleo. Okej, gå och byt om. Go, go, go! Byt om! Läget? Kan jag fråga dig något, gast till gast? Varför ska du gå på dansen med min bror? Har jag gjort någonting dumt? Åh, nej. Känns det konstigt? Jag hoppas inte det. Jag menar inte så. Det är inte konstigt. Bara så länge ni går som vänner. Okej? Okay? Absolut. Bara vänner. Bästisar. Åh, har du ett nytt halsband? Vad fint. Bara vänner. Åh, det här är för mycket. Jag kan inte låta det här fortsätta. Ikväll talar jag om för Claude hur jag känner.